När jag föddes så föddes jag i två olika stammar. I Uganda som pappa var Muganda och mamma var Munyankole. Och där började liksom de första språken. Sen när vi flyttade till Sverige då fick man lära sig svenska. Och nu, eftersom jag bor i Tyskland så självklart är det det mest naturliga att jag lär mig tyska. Liksom. Det tas på allvar på ett annat sätt. När du anstränger dig till att lära dig ett språk där du är. Eller att ta in den här informationen. Det går och det är rätt kul. Alltså, ju mer du pratar desto märker du också att ju mer roligare allting blir. Yeah. Ska jag vara ärlig så gillar jag den tyska publiken stenhårt. För att jag har känt så här spontant att man uppskattar så mycket musik här. Och när man är ute på konserter och att du vet, publiken de kommer att prata med dig. Alltså det är en helt annan interaktion jämfört med hemma i Sverige. I Sverige är man lite mer, du vet, lite mer reserved och mer, ja, inte riktigt våga ta ut eller inte gå ut och skrika eller vara högljudd eller du vet inte riktigt. Så jag ser fram emot en spelning här i Berlin. Det kommer den i december nu. Jag ska antagligen spela. Att jag sjunger på tyska, det skulle jag vilja prova. För att det är en stor utmaning för mig naturligtvis att göra det. Vad som kommer att hända lite längre fram, det är alltid svårt att säga. Men jag känner att jag inte är helt färdig med Tyskland. Jag är inte färdig med informationen som jag får in härifrån. Och jag trivs här och jag mår jättebra här. Och jag har lärt känna en massa underbara människor här. Så att jag tror att jag vill ge den här stan några mer år.